I den här uppgiften så ska jag visa att den här ekvationen har en rot som är 3 minus 9i. Och när jag skulle lösa den här uppgiften så kommer jag tänka på i alla fall 2 sätt att lösa den på. Och jag tänker lösa den på det ena. Och jag tror att det kan uppfattas som det lättare sättet av de 2. Men om ni känner för utmaningen så finns det ett sätt till att lösa den här på som ni kan klura på själva. Den här ekvationen, det är en andra grads ekvation. Så det jag gör helt enkelt är att lösa den här andra grads ekvationen och visa att en av de rötterna som jag får när jag löser den här andra grads ekvationen är just den här. Så jag löser med hjälp av pk-formen x i kvadrat minus 6x plus 90 är lika med 0. Jag får då att x är lika med 3 plus minus roten ur. Och sedan har jag 3 kvadrat, det är 9 minus 90. Så jag får att x är lika med 3 plus eller minus roten ur minus 81. Och då får jag att x är lika med 3 plus minus roten ur minus 81. Det är detsamma som 3i. Nej, förlåt. Säg 9i. Ska det naturligtvis vara 9i. Roten ur 81 är ju 9. Så 9 stycken i. Så den ena roten blir då 3 plus 9i. Och den andra roten blir då 3 minus 9i. Och det är den här roten som är detsamma som den.